Men då tror jag att nästa sak för mig är egentligen att gå och försöka hitta massa brick, eller clay, förstås. Så, ja. Då har jag varit och fixat lite bricks. Och jag satt även ut lite ugnar här för att smälta ännu mer åt gången. Och ja, jag har smält en del. Frågan är nu, hur gör vi de här indelningarna? Jag är inte riktigt säker på vad man kan göra med bricks. Kan man till exempel göra... Man kan göra sådana staket. Det är ju ett alternativ. Antingen gör vi sådana staket. Eller så gör man typ sådana här egenbyggda staket på något sånt här sätt. Eller möjligtvis, så där skulle det också funka. Eller kanske till och med. Så där. Det kan man ju klura på hur som helst liksom, men... Det är väl de två alternativen som finns. Det är förvisso mycket lättare att lysa upp de här, för då kan man sätta facklor så. Det kan man inte på de här. Och eftersom facklorna på golvet, jag vill ju ta bort facklorna på golvet på något sätt, för de är ju bara, de känns väldigt temporära. Så vi kanske ska köra på detta också. Det blir lite mindre resursåtgång per meter, right? Ja, lite. Vi skulle kunna dela upp huset i några sådana sektioner. Så då skulle jag till exempel vilja ha ganska stora utrymmen för varje slott, om man säger så. Typ fyra sådana här. Så man kör fyra fönster och så går den till fyra fönster. Så någonting. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 5. Typ något sånt där, right? Så kan man lysa upp så här. Kanske. Vi kan matcha de faktorerna på andra sidan helt enkelt. Alltså det här är bara öppen gång då som man går, och så har vi en korridor här som blir så där, right? Två block bred. Och sen har man nästa slott så här. Okej, okay. Det här ser väl hyfsat ut. Och så blir det lite större slots här då. De är 1, 2, 3, 4, 5 fönster istället för de här som är 1, 2, 3, 4 fönster, right? Så där kan man ha lite större redstone-grejer. I de här kan man ha lite mindre redstone-grejer.
Och här är det redan byggt, så här tänkte jag att jag låter den vara kvar liksom. Okej. Frågan är då om vi ska fixa till taket på något sätt. Åh, jävlar. Ja, här behöver vi fixas till. Upplysas bland annat. Vilket hade varit roligt att göra med redstone-lampor, right? Ja! Redstone-lampor som ramar in daylight-sensors, inverterade daylight-sensors som är night-sensors. Så de tänds på natten och ser ut som solpaneler. Så kan det se ut som att vi har ett solpanelstak. Och då make it sense för att det är typ ett elektriskt labb. Oh my god, det är ju genialt. Jag ska åka och bygga redstone-lampor, ja. Fy fan, vad skoj. Åh, här laggar det pung. Undrar hur mycket redstone-lampor vi har. Förmodligen inte så mycket. 43. Och hur mycket glowstone har vi då? Tillräckligt. Vi kan väl göra så där många redstone-lampstacks. Det räcker definitivt, men då får vi lite över som man kan använda i framtiden också. Och hur fan gör man solpaneler nu för tiden? Ja, det är ju samma som det alltid varit, men det är fan inte helt uppenbart. Okej. Är det sten också man ska ha och redstone kanske? Jag minns fan inte hur man gör såna här. Glas och träslabs, okej. Så då tänkte jag att vi gör så här. Att man tar redstone lamps. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju kanske. Typ något sånt. Och sen sätter såna här. Wait. Ja, de tänds. Men kanske vi sätter de här ett block högre upp. Är det att föredra? Och så har vi väl lite utrymme mellan de här då, typ tre block kanske. Vi kanske ska göra dem större och ha mer utrymme. Hur lång är den här nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag inser att vi absolut inte gjorde tillräckligt med solpaneler. Utan vi kommer behöva göra mycket mer, men... Alright, jag har ju typ fått inse att solpaneler i det här spelet är fett dyra. Men nu har vi i alla fall några till. Jag hoppas att det räcker. Ser det överhuvudtaget ut som solpaneler nu? Jag skulle inte tro det. Men förhoppningsvis så kan man i alla fall misstänka att det är det ska vara. Ser mer ut som farmland, om jag får säga det själv. Ser ut som om vi har en odling på toppen. Vi skulle kunna blanda in lite järn. Eller såna här.
Det där måste vara mer av en solpanel look, right? Ja. Och så kan man köra någon typ av upplysning. Som att i mitten här korsas såna här. Och så har vi bara redstone från solpanelerna som går ut till lamporna. Det tror jag faktiskt på. Så då kan man tänka sig att vi går in och hämtar lite redstone. Alright, jag har ju typ fått inse att solpaneler i det här spelet är fett dyra. Men nu har vi i alla fall några till. Jag hoppas att det räcker. Och så ska vi göra om detta helt och hållet också. För då kan vi sätta bara i hörnen så här. Bum, bum, bum. Så lyser den upp hela det där. Så där maker det sens att ha. All right. Så då kan vi bara anpassa resten av bygget efter det. Och det borde inte vara så svårt. Den här linjen sätter livet till och den här linjen sätter livet till. Så då ska vi egentligen gå vidare med lampor. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och så sen den här raddan. Och den här raddan. Och den här raddan. Eller? You know what? Vi kanske inte alls ska göra det. Ja, man noterar väl att det är ett redstone lab, tänker jag i alla fall. Så det är ju nice. You know what? Screw that. Vi bygger om hela solpanelsarrayen istället. Jag var inte nöjd med hur det såg ut efter ett tag. Timelapse, let's go! Shaboom! Så jag är nästan nöjd med taket nu. Ja, här har jag missat några grejer. Men nu har vi ju detta med ljus så att ingenting har spåna här. Och det ser jävligt coolt ut med de här solpanelerna. Och har då i åtanke att varje sån här jävel behöver 3 stycken quartz och 3 glas. Så jag har fan odlat sand och quartz som in i bänken för att få ihop så här mycket. Hur som helst. Det finns 2 grejer som är lite dåliga med den här designen. Det ena är att den är osymmetrisk. Här har vi kanten, sen en stone slab och sen lampan. Men om vi går till andra sidan så har vi istället kanten och direkt lampan. Här skulle man ju vilja ha att det såg likadant ut på båda sidorna. Och en sista liten grej som jag bara kom på hade varit jävligt coolt. Vi har ju hela detta taket här som är så platt. Och visst vore det coolt om lamporna löser igenom här. Så det blir liksom så att det lyser lampor på natten här. De tänds på natten och så är de släckta på dagen. För så kommer det bli eftersom de funkar så på taket. Så jag tänker att man gör liksom ett glas emellan. Eller... är det bättre att skippa glaset och bara sätta den där? Nej, det blir ändå det blir ingen lampa av den. Så de här poweras ju, men den här poweras inte. Så vi vill ändå ha dem kvar på samma höjd som de var. Men med ett glas där. Så då tänker jag att vi kör röda glas för att det är redstone. Och det löser ju... bara ett problem, va? Att det inte är ljust där nere. Sen gör vi också så att slab
Lampa, slab, slab. Lampa, slab, slab. Lampa, slab, slab. Lampa, slab, slab. Ja, men exakt. Så, och på så sätt så kan vi få något symmetriskt. Och då blir det bara lampa var tredje istället för varannan. Så jag tänker att jag gör det också. Timelapse, shaboom! Okej. Jag blev ganska nöjd. Jag tyckte att den här undersidan med slabsen och det blanka, det ser väldigt industriellt ut. Med liksom så här lysrör typ. Så jag gillar det. Nu kanske de här facklorna är lite, men liksom här kommer, här är det ändå kolmörkt på på dagen, för då får man bara ljus från fönstren och de når ju bara en bit in, så det är nog bäst att ta kvar facklorna ändå. Men det var kanske allt för det här avsnittet, tänker jag. För det har varit ett ganska intensivt avsnitt där vi har liksom verkligen lyft. Alltså, den här var ju bara liksom en stenkloss förut. Stenkloss med vissa fönster och resten trasiga. Eller obyggda. Så nu känns det jävligt nice att ha liksom ett riktigt jävla labb här uppe. Med lampor. Och jag har också kollat att de här lamporna når hela vägen ut hit utan att... Så det kan inte spåna några monster här uppe. Så det är asnice. Och ja, om det är allt för mig, så om ni gillar det här avsnittet så kan ni såklart gilla. Om ni inte gillar detta avsnittet så kör på en dislike, så kan jag i alla fall veta att ni inte gillar det, så kan jag försöka göra bättre framöver. Men oavsett om ni gillar det eller inte, så får ni ha det så jävligt gött. Och om ni vill se mer så säger jag prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, det tycker jag. Hej då!